jag ska söka prao. Nu kör vi. Systemet. Epic broke. Nå, jag väntar här. Gick ju bra. Ja, du går till nästa ställe. Ja, det gör jag. Får jag ta det? Vad menar du det? Får jag ta det? Fråga apoteket. Tack så mycket! Ja! De sa nej för att de inte visste vad de skulle säga. De har fram, inte råna, inte råna. De kan inte säga, de vet inte vad de ska säga. Så de bara, ja, testa på buren, snälla. Jag ska prova det, hoppas jag. Du kommer inte få prao något. Snart är jag som ska prao också. Jag undrar vad Max kommer få på prao. Han kommer väl få strippklubb. Han kommer ju torka upp efter alla killar. Åh. Vi kan prao oss rädda gubben. Massage. Stanna då! Noah. GoPro. Jag går och jag är pro. Här då, frysa sig om. Får du sopa hår varje dag? Hej, provar du en vecka? Ja. Det är därför någon bra prov. Det är därför att vi var där i veckan. Varför inte? Jag skulle lugnt, eller? Nu då? Jag vet inte fan. Jag låtsas semester. Om det, ja. Jävlar, jag hatar dem. Jag tar det.